Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Tommy. Dagens film är The Doors från 1991. Filmen i korthet. Ja, det är ju en så kallad biopic som skildrar Jim Morrisons karriär genom hans turbulenta relationer med bandet, drogerna och kvinnorna. En påläst och poetisk man som dras med i 60-talets counterculture, och det går som det går. Det är bra summerat. Det är ju liksom lite grann av en hur ska man säga, i minne av bland annat Val Kilmer som gick bort ganska nyligen. Och då valde vi den här filmen med tanke på att han spelar ju huvudrollen, och sen är det ju så att det är ju bra när en skådespelare spelar rollen så pass bra så att folk trodde att det var han. Och det har ju varit liksom lite olika såna här dokumentärer, bland annat att när de skulle välja vilken som skulle spela rollen som Jim. Och Val Kilmer hade ju liksom ett kort tag. Ett sånt där coverband. Och då var de ju ganska nöjd när de fick han som skulle spela rollen. Sen så skildrar ju den här filmen, liksom precis som Johannes säger, fram till The Final Hour i Paris. Så det är ju riktigt bra filmat. Jag gör en imponerande imitation. Vilket är en grym ironi då Kilmer tappade rösten av sin sjukdom senare i livet. Så det är fascinerande. Jag tyckte han var väldigt bra som Jim. Jag är inte så värst insatt i historien runt The Doors, så jag kan inte riktigt påstå att den här filmen kanske var riktigt riktad för mig. Men väldigt bra soundtrack, liksom Doors musik tycker jag är väldigt bra. Men jag tyckte inte den här filmen var så värst intressant, tyvärr. Nej, men så kan det vara. Det är liksom den kan ju ses som väldigt flummig, men det kan ju också skildra liksom tidsperioden med tanke på att det är mellan 60- och 70-talet då. Sen så man får ju se när bandet startas, och sen att de började redan från början vara rebeller. Till och med innan de gjorde den här tv-showen. När de var inne på det där gigget, och när de hade spelat låten The End, och han började liksom att redan där släppa The F-bomb. Och så sedan så blev det under tv-showen då liksom, när han blev tillsagd att de inte kunde säga higher. Men han gjorde det ändå för att liksom vara rebell. Och sen har vi också gigget i New Haven, där han hade varit inne på en dusch och var tillsammans med en tjej där, och det kom ju liksom en polis och var lite för våldsam. Och då slutade det med att han gjorde det där uttalandet på scen som gjorde så att han blev arresterad. Sen har vi också gigget i Miami när han dels gjorde liksom ett hotfullt uttalande och blottade sig på scenen och sprang runt publiken. Men jag gillar ju också
dels de här förebilderna som han har haft under sitt liv. Att han ser upp till indianerna. Och det är ju någonting som kommer tillbaka under filmens gång. Att man ser liksom skymtar från en hövding. Och så sedan så har vi ju när han liksom ser tillbaka till hans barndom på slutet där i filmen. Så det är också väldigt fint. Ja, han har ju de här visionerna med den här hövdingen som han såg när han var barn. Och har ju liksom i filmens konversion så funkar det ju liksom som en symbolisk närvaro för det här som han förföljs av. Det är ju för han nämner ju det i en intervju där någonstans mitt i filmen att fast jag vet inte riktigt varför han hade vridit på det, att det var hans far som hade kraschat in i en truck fylld med indianer. Men han sa ju att liksom deras själar strövade omkring där på plats och kom in i honom, så det kan ju tolkas som att det är hans egna spöken han ser. Ja, man har ju den här scenen ganska tidigt i filmen när de är ute i öknen och tar droger. Att han har ju någon sorts anderesa där han går in i en grotta och i princip ser sin egen död. Och det är liksom det är så jag tolkar att den här shamanen då är ju liksom en sorts något som man visualiserar i sin resa genom livet på väg mot slutet. Jo, precis. Han har ju också fått lite olika nicknames. Vi har ju The Lizard King. Han är rebell och känner att han kan göra vad som helst. Sen så jag för mig att han hade några andra också, men jag kunde liksom inte googla fram det riktigt. Det jag skulle kunna säga mer, det är ju att vi har ju Jim Morrisons partner. Under en väldigt lång tid så var det ju så att hon ville ju liksom inte att den här filmen skulle göras. Men den blev ju ändå filmatiserad 1991. Men hon har ju också en biroll under den här ceremonin med Jim och Pam. Vilket... Patricia. Patricia. Det var liksom, jag var lite osäker på namnet där. Men det är ändå rätt coolt liksom. Hur den är filmad och allting. Ja, hon genomför ju i princip sitt eget bröllop där. Återskapat. Med sig själv som prästinna. Sen har vi ju liksom där glamouren med dels rockband och så här att under filmens gång så jag förstår ju liksom att det finns där. Att det blev ju liksom en hel del blixtar från kameror. Så det är väl kanske en grej som jag har tagit upp i flera andra filmer. Men det är väl någonting som finns med där med tanke på att det skildrar ju liksom branschen. Något man ska vara medveten om man har sådana problem. Det är rätt intressant, för jag har sett ganska nyligen att man har börjat att markera filmer så. Att det står bak på lådan liksom. Att det förekommer liksom blixtrande ljus och sådär. Så att jag tänkte lite så här, vad är det som skulle kunna gjorts bättre, övriga tankar? Och det här med just kamerorna, det är ju svårt att liksom göra något mycket annorlunda än vad det är, men det är bra när man släpper såna här warning labels när det är för mycket blinkande lampor eller som i det här liksom blixtar från kameror. Då är det bra att det finns. Annars så känner jag att de följer ju liksom bandet och hans liv väldigt bra i den här filmen. Och det är ju väldigt få grejer som jag skulle vilja ändra på.
Jag gillar ju liksom dels musiken i den här filmen, bland annat att man hör mycket The Doors-låtar. Vi hör ju liksom Velvet Underground. Sen så är det liksom kul när liksom träffar på olika kändisar och konstnärer som Andy Warhol. Bara att det kanske var lite cheesy, sen vet man inte hur accurate det är liksom. Att han liksom fick den där telefonen av honom för att han skulle kunna prata med Gud. Men det är ju också en grej man får tänka med såna här filmer, att det är kanske inte allting som är sanning. En del kan vara fiction. Och så sedan, men det blir så man får göra för att liksom kunna göra en film. Det blir nog svårt att man liksom kan göra liksom en film så att det är 100% sanning för att det liksom ska kunna bli en film av den. Det är väl i alla fall min gissning. Ja, det är en del kreativa överdrifter, men sättet som den är filmad på så är det ju lätt att placera lite frågetecken där om hur mycket av det som bara är drogrus. Jag fick bara lust att se om Fear and Loathing in Las Vegas när jag kollade på den här filmen. Skulle du kunna göra. Det var bara liksom... Jag fick nästan samma liksom känslor utav deras droganvändande. Bara det att den saknade riktigt den här mörka komedin som Fear and Loathing har. Så jag fann den mest tråkig. Ja, jag kan förstå det. Det är som sagt, det är inte en film för alla. Det är ju liksom... Det är väl också en sån här smaksak liksom. Med tanke på att det här är ju till och med före min tid. Med tanke på att jag är född på 80-talet. Men det är väl att jag har fastnat för både musik som är före min tid och för den delen lite efter min tid också. Men det är väl just den här musik som jag gillar. Sen så var det ju också kul med det här med den här låten Touch Me. Den blev ju liksom inte så populär bland kritiker. Och vet jag inte om bandet tyckte att den var så bra heller. Och dels deras producent tyckte inte att den var så bra heller. Till och med. Och han saknade väl lite grann The Doors. Eller Jim. Och sen så blev ju också Jim lite arg på dem när de hade sålt rättigheterna till en reklam. Och det var väl mer att han kände väl att det var väl liksom för musiken som man gör det, och liksom man ska liksom inte sälja bort saker, men de hade ju ändå varit eniga i det där, och Jim hade ju varit rätt borta, men jag kan förstå hans synpunkt i det hela. Men det är väl någonting som händer under tiden när man är ett band. Ja, liksom är man en grupp personer så är det ju självklart att åsikter och dylikt kommer liksom gå emot varandra. Jag vill ju också liksom säga, jag tyckte liksom soundtracket var absolut bästa med den här filmen. Liksom jag tycker om deras musik. Jag kände bara att den här filmen var för deprimerande för mig. Som att sitta och kolla på A-lagarna när de sitter och skriker på torget. Ja, det är en viss överdrift med hur mycket han dricker där, om man säger så. Det var väl mest andra droger. I övrigt så tänker jag att det var intressant att det är han som spelar shamanen är Floyd Red Crow Westerman, som har spelat stamäldste i alla möjliga sammanhang och känns då igen som Chief Ten Bears i Dansa med vargar. Unge Jim spelas av Oliver Stones son Sean, som ofta dyker upp i hans filmer i olika såna här små roller.
Får jag säga en sak som jag kom att tänka på liksom medan jag höll på att kolla på filmen förresten. Vet ni vem jag... Om den här filmen hade gjorts 10 år senare så kan jag helt klart se vem som hade spelat Jim Morrison istället för Val Kilmer. Så fort jag såg Val Kilmers ansikte, jag såg om och igen Heath Ledger istället. Jag bara, han hade väl inte börjat på den tiden. Sen så såg jag bara, men det är väl, okej. Kändes som inte igen han först. Det ligger något i det. Fast om de hade väntat 10 år och Heath Ledger hade fått göra den istället, så tror jag inte att vi hade fått se hans Joker. Jag tror nog den här filmen har tagit koll på honom istället. Tänkte, har ni något mer att tillägga? Ganska bra så. Nej, men överred er till nästa gång. Ja, det var ju Fear and Loathing då. Men så hade vi snackat om det här med att ta en pilsnerfilm. Den här idén med 91an. Ja, absolut. Sen så får vi se vad det blir senare. Men jag tänkte önska er hej och jag för den här gången. Ja, hej då. Oj.